som passkyttar. Alltså, sjukt spännande. Vi står mitt i såten. Precis mitten. Så kommer hundförare från alla håll. Vi jagar vildsvin, råbock, kronkalv och älgkalv och dovspets är lovligt. 115. Okej, vi släpper de hundarna. Nu är det dags. Det blev ju upptag, alltså 10 sekunder efter de släppte hundarna på 2 ställen. Men det blåser ganska kraftigt så det är lite svårt att höra vad de är. Och nu har jag ingen skall längre. Så jag vet inte om det gick åt fel håll eller anar något skall då. Nej, det stämmer. Det kommer åt det här hållet igen, låter det som. Men det är vildsvin på benen i alla fall, säger hundförarna. Alltså känslan i magen när man står på pass på första drevjakten för säsongen och man får höra första drevskallet. Alltså, lite fjärilar i magen. Man bara, helt otroligt alltså. Precis när jag tänkte så här, fan man kanske står lite bättre här uppe så man ser ditåt. Ja, då precis när jag gått upp och tittat åt det hållet, då springer kronhind och kalv in i skogen. Det var lite väl mustigt avstånd faktiskt, men det betyder att jag kanske har ställt mig lite bättre här. Det blir inte bara drevjakt i det här avsnittet, utan ni ska även få hänga på Einar på lite kronpysch. Han är utanför Västerås jagar och där är det betydligt bättre väder än här, sägs det. Det är jag som är Einar Norin. Jag är ambassadörscoach på Jakt. Idag så befinner vi oss utanför Västerås. Där jag bor tillsammans med min sambo och min hund. Vi kommer idag att kolla lite grann efter kronhind och kronkalv. Vildsvin givetvis, och det har vi haft mycket besvär med. Så att absolut. Kommer någon råbock som vi känner är lämplig så kommer vi att göra ett försök på den. Räv och grävling. Det kommer vi också kolla efter. Så att ja, det känns som att vi har vädret med oss. Det är inte riktigt höstväder för det är väldigt varmt idag. Men vi ska ut och sätta oss till en början och kolla av lite grann hur läget ser ut. Vinden verkar vara bra i alla fall. Så att nu kör vi. Ligger ett trådigt, vi ska se. Har vi en get, en råget som ligger mitt ute på det öppna. Och sen några harar. Vi ska försöka smyga oss fram utan att skrämma geten. På den här åkern som vi kommer sitta på nu så har jag 2 år i rad. 72 stycken väldigt fina metallbockar. Så att ja, det är inte lika spännande att gå ut här. Men vi smyger fram får vi se. Vi ska ta oss fram och ställa oss framför de här granarna så att vi har utsikt över hela åkern. För längst ner är hipen. Det är där kronviltet brukar komma ut.
som är lite problem nu, det är ju rådjuren som ligger där och de har inte sett oss än. Och jag hoppas inte de kommer göra det, men vi får smyga fram tyst. Och det är svårt att se, jag känner inte igen den där bocken. Den har jag inte sett det förut. Men jag tycker den ser ganska ung ut, men vi får se ifall vi kommer närmare. Eller när den reser sig. Ifall vi kan få en närmare titt på den för att se om den är skjutbar eller inte. Nu har vi inget torn eller någonting att sitta i. Utan det här stället är ganska, jag tycker man kan stå ganska bra här ändå. Varför vi kan stå så här pass öppet, det är för att vi har mycket vegetation bakom oss. Och då smälter man in jättebra. Även att jag har lite halvljusa kläder just nu. Så länge man står still så brukar det vara lugnt. Så att, och vinden, den ligger på från det här hållet. Och viltet borde komma ut där borta. Så att, oddsen är ändå på våran sida, hoppas jag. Ja, vi får nog stå länge här ett tag till innan kronen eventuellt kommer fram. Men under tiden så kan jag ta och kolla på vad jumpen håller på med. Så avvaktar vi här tills kronen kommer. Nej, här är fortfarande dött. Tillbaka till Einar. Rådjuren som ni ser ligger helt ostörda. Och de har kollat varsitt håll. Vi har beslutat att vi ska ta och byta ställe. Ett ställe som vi tror mer på vad det gäller kronviltet just nu. Men innan det så tar vi och går en liten sväng längst ner på den här jeepen för att kika lite grann ifall de har varit ute och ifall vi kan se något vilt. Annars rör vi oss bort till nästa ställe. Man ser i ansiktet att den är väldigt ung. Och framförallt på halsen. Väldigt smal hals. Och lena hår. Vi tar och rör oss till andra stället nu innan klockan blir för mycket. Nu sköt Magnus lätt som han står baskande här en 250 meter bort. Undrar om inte det var den där hindokalv vi såg som han kanske fick i knät. Så vitt jag vet ligger en kronkalv och ett vildsvin första såten. Och nu bryter vi. Det var la skoj. Vilket mega skitväder det blev. Herregud alltså. Okej. Andra såten. Allting är helt dyngsurt. Jag tror Einar har lite bättre väder än vad jag har. Det här är riktigt skit alltså. Ja, nu har jag precis kommit upp i tornet. Vinden har börjat öka sig, blåser på rejält, men den ligger fortfarande bra. Så att det kommer inte göra till det sämre. Kronen kan bli lite mer försiktig när det blåser. Men vi får se om det lägger sig lite grann när det blir lite mörkt. Eller börjar skymma på i alla fall. Där vi sitter nu så sitter vi väldigt nära 2 stycken viltpassage. Där jag vet att viltet brukar gå och det är tydliga stigar. Sen har vi en passage längre bort i hörnet nere. Och det blir för långt för att skjuta om de kommer ut där. Men kommer de ut där så kommer de också att passera i närheten av oss. Så att nu är det bara tålamodet som ska infinna sig här. Så ska den här gå bra.
Ja, nu small det alldeles nyss här på grannpasset. Älgkalv ligger. Jättekul för den skytten. Ser ut att vara en get och en liten bock. Men det är bra också att det kommer ut vilt. När kronen kommer fram och kollar ut över åkern och ser ett annat vilt där framme. Då blir jag lite mer avslappnad och känner att men då är det lugnt att gå ut. Så det, i det här läget när vi inte ska smyga runt någonting nu så är det bara till en fördel att det är vilt ute. För att dra en lång historia kort. Mitt första vapen, det var en 6,5, en hel stock. Och jag tyckte jag sköt bra med den. Det kändes bra. Tills jag testade en bössa som hade kolvkam. Och som sen även hade ljuddämpare. Och ju mer jag började använda just kolvkam och ljuddämpare, ju mer självklart vart det. Varför jag tycker att det är så otroligt viktigt med en kolvkam. En bössa kan passa himla bra. Men du vill kunna lägga ner kinden dikt mot kolvkammen. Och på så vis får du ett bra stöd. Och efter en första smäll så kan du bara lägga ner, trycka till bössan och du ligger exakt där du ska. Du behöver inte leta någonting i siktet utan du ligger exakt där du ska. Och du är redo för nästa smäll. Därför så gäller jag kolvkam och kommer nog aldrig att gå ifrån det. Ljuddämpare. Ljuddämparen får ner ljudet eller knallen och även rekylen en del. Och jag tror oavsett hur mycket man skjuter varje säsong, övningsskjuter på banan och alltihopa, så tror jag att alla skjuter bättre och har lite mindre rekyl. Så att det här passar mig jäkligt bra. Ja, nu börjar det dra ihop sig. Jag har en 5-6 minuter kvar av skjutljuset. Och tyvärr så ser det ut som att det blir stolpe ut för våran del. Just nu så har vi 4 rådjur framme. Men ingen kron. Vi får hoppas att Jompen har bättre lycka. Nu är vi i hjärtat av Sörmland och här är det väldigt dovtäta marker. Det kommer stå dovvilt på menyn idag. Deluxe. Lovligt är även vildsvin. That's it. Så det finns chans för stora koppel med djur och jag står på ett. Det är svårt att tänka sig ett bättre pass än det här faktiskt. Men det är inga långa håll. Det är kurfång åt alla håll. Och kommer vilt här, då finns det goda chanser att de kommer att falla för min bössa. Det skäller och det låter och det håller på i skogen överallt. Jag har inte fått någon skottchans ännu. Jag hade en helt kolsvart skovel på mig. Men jag kunde inte riktigt se hornen på den för den stod och gömde sig bakom ett träd. Och sen vände den och drog. Och så hade jag en kalv. En dovkalv som studsade över vägen en bit där borta. Men jag hade inte ens lyfta bössan innan den var borta. Ungefär en halvtimme kvar på den här såten. Och hoppet är ju det sista som överger den. Eller hur? Såt nummer 2. Det gäller här. Första såten gick jag ju tom.
som sagt. All right. Såt 1. Kass. Såt 2. Kass. Såt 3. Ja, men nu händer det lite grejer. Det var ju skoj. Tredje såten. Det gäller. Här är sjukt fint alltså. Bra med kulfång. Bra med kulfång. Här är förbjuden skjutriktning mellan de här 2 träden. Sen har vi en sluttare neråt här. Lite gles. Björkskog här nere. Mycket bra tycker jag. Här borde gott. Fick just ett textmeddelande från passgrannen att Dov går åt mitt håll. Vilket borde betyda att de inte är stötta. De har så bråttom. Men jag har inte sett dem ännu. Borde ju. Det är inte många sekunder från att hundarna släpptes till så att det börjar panga i skogen. Ja, det här var ju lite lustigt. I skogen uppe så kom det halmskovel, stånghjort och en kalv. Det kom trippande här i skogen. Så fick jag inte något bra läge. Så sprang de in i björket här. Så han skjutgata här. Så jag bara, perfekt. 50 meter kanske, 45. Och så kommer stånghjort. Så kommer halmskovel. Sen kom hunden. Alltså. Så den där kalven fintade av hunden och gömde sig där på något sätt eller stack. Tänkte jag visste inte riktigt. Stod kvar ändå en stund och kände efter. Och sen så kom hunden tillbaka i bakspår. Den tröttnade på de där hjortarna. Och fortsatte tillbaka mot huset. Sen typ 10 minuter senare, då kommer den där kalven. Och kalven ställde sig upp igen. Och kom trippan där nere. Så tog han mellan 2 björkar. Ja, då bryter vi jakten och ska vi springa runt och se om vi hittar något vilt här. Ja, det var den dagen det. Nu är det viltparad. Sen ska vi åka hem till Stockholm och så ska jag och grabbarna käka en god middag. Kanske fira med lite glas rödvin till det. Ja, det var det. Knäck och bräck. Sayonara. Vi ses snart igen. Tjena!